Hej och välkomna till detta andra Energy Talk som vi arrangerar inom ramen för projektet Kraftsamling Elförsörjning här på Svenskt Näringsliv. Meningen med de här samtalen är att fördjupa frågeställningar som är viktiga för Sveriges framtida elsystem. Jag heter Robert Torbjörn och jag kommer moderera det här samtalet under den kommande stunden. I vårt förra avsnitt så diskuterade vi slutförvarsfrågan och idag ska vi prata om scenarioanalyser. Det vill säga långsiktiga analyser som pekar på möjliga utvecklingsvägar för det svenska elsystemet på kanske 20-30 års sikt. Och det här gör man för att hitta alternativ för vart elsystemet ska gå. Det här är ju utav naturliga skäl väldigt svårt. Vi har en snabb samhällsutveckling och också en snabb teknikutveckling. Så varför gör man de här analyserna? Vilka styrkor och svagheter finns i olika analyser som görs? Och hur kan de bli bättre? Det är några av frågorna vi ska diskutera i dagens Energy Talk. Med mig här i studion för att diskutera har vi tre stycken mycket kunniga gäster. Martina Högberg, välkommen. Du är chef för energisystemsenheten på avdelning för systemanalys på Energimyndigheten. Ja. Varmt välkommen. Staffan Kvist, du är forskare, teknologidoktor och du har jobbat inom ramen för projektet Kraftsamling Elförsörjning. Vi kommer tillbaka till det om en liten stund. Varmt välkommen. Tack så mycket. Och Niklas Lamsgård, du är chef för marknads- och systemutveckling på Svenska Kraftnät. Jag har faktiskt en annan roll nu. Jaha, ja. Strateg heter det. Se där, ja. Mm, du får uppdatera här. Ja. Varmt välkomna allihopa. Ni har ju alla tre då jobbat med scenarioanalyser och både Svenska Kraftnät och Energimyndigheten gör regelbundet den här typen av analyser. Och som sagt då, Staffan, vi kommer berätta lite mer om det jobb som du har gjort alldeles strax. Men jag tänkte vi börjar med er, Martina och Niklas, där ni får berätta lite grann om de scenarioanalyser som ni gör och liksom syftet och hur utgångspunkten. Ska vi börja med dig, Martina? Varsågod. Ja, men det kan jag göra. Vi gör ju, först vill jag säga att vi gör ju lite olika typer av scenarioanalyser, men det här som vi gör återkommande då vartannat år, det är ju dels en scenario över hela energisystemet, så det är inte bara elsystemet, men det är främst som underlag för Sveriges klimatrapportering egentligen till EU och FN, där Naturvårdsverket gör utsläppsscenarier. Hur långt når vi med dagens styrmedel och vad har vi för gap? Det är egentligen det vi bidrar med, liksom energisystemet som ett underlag till dem. Sen brukar vi passa på att göra lite annat när vi ändå håller på, kan man säga. Mm. Niklas? Ja, men vi har ju på Svenska Kraftnät, vi har ju transmissionsnätet i grund och botten och systemansvaret då för transmissionsnätet. Så för oss så handlar det väldigt mycket om att identifiera, eller det handlar, utgångspunkten är, vi behöver identifiera vilka behov finns i ett 10, 20, 30 års perspektiv. Och också, så våra scenarioanalyser bygger på det, vad behöver vi investera i? Vad behöver vi analysera vidare när vi identifierar ett behov? Här behövs det göras förstärkningar till exempel. Då behöver vi gå in och analysera vilka alternativ som finns. Så det är ju utgångspunkten för våra analyser och själva syftet med det. Och det har ju sina effekter, för det innebär ju att det kan ju i grund och botten finnas, så att säga, obalanser i våra resultat. Att man ser att här finns ett jättestort behov av förstärkt överföring. Men det bygger ju inte vi bort i modellen, för själva syftet är ju att identifiera var de här begränsningarna finns. Så det är därför vi gör de här. Ja. Och Staffan, du har ju som sagt varit lett arbetet med att ta fram en scenarioanalys åt det här projektet Kraftsamling Elförsörjning som Svenskt Näringsliv har gjort. Och där var första utgångspunkten att vi skulle ha en elanvändning på 200 terawattimmar år 2045. Och det byggde på ett antal färdplaner som man tagit fram inom ramen för Fossilfritt Sverige. Och så då var det ett uppdrag att titta på hur bygger man, eller hur skulle man kunna bygga det mest kostnadseffektiva CO2-neutrala elsystemet som möter användarnas behov när det gäller leveranssäkerhet och annat. Och då kan man också säga att du fick ju inte några tekniska begränsningar, utan det ska vara teknikneutralt, titta på alla möjliga alternativ som fanns att tillgå.
Och sen strax efter det att den analysen var presenterad så kom det en rad med stora industrisatsningar som gjorde att du fick uppdrag att göra om och höja den möjliga elanvändningen till 240 terawattimmar. Då. Kanske för höja den igen nu. Ja, och det verkar lite grann så. Exakt, det går fort i den här världen. Och då eftersom du har hållit på att jobba så mycket med de här analyserna åt Svenskt Näringsliv så bad vi dig också titta på de andra Energimyndighetens och Svenska Kraftnäts analyser för att se vad har de gemensamt, var skiljer de ut sig, vad finns att lära från varandra. Kan du inte berätta lite grann om den jämförelse som du har gjort? Och nu kör vi på en lite övergripande nivå för det finns massvis med detaljer att gräva ner sig i de här analyserna förstås. Men bara så vi får en litet grepp om. Ja, nej, jag fick ju i uppdrag att jämföra det här med när man kommer in som en outsider och ska göra en sån analys så är det såklart man utgår ju från de analyser som görs av myndigheterna. Så att vi läser ju dem givetvis från första sida till sista sida och ser hur man lägger upp allting, vad man har för ingångsvärden och sådär. Så vi känner ju till det ganska väl ändå. Och det vi försökte göra är, det finns ju tydliga mandat för myndigheterna. Det finns saker som man ska kolla på enligt sin uppgift. Liksom. Energimyndigheten har ett som vi fick beskrivet här. Det är politiska mål kring andel förnybar energi och rapportering till internationella organisationer kring utsläpp och så. Svenska kraftnät givetvis, kraftnätet, transmissionsnätet, behov där. Vi försökte ta perspektivet i vår studie från användarsidan mer och försökte beräkna olika alternativ för vad som skulle ge det lägsta totala systemkostnaden. Det driver lite egentligen målsättningen man har med studien, driver hur man lägger upp studien, vad för analysverktyg man använder och hur man utför studien. Och det blir så att vi alla tre gör på olika sätt. Vi kollar på samma ämne men vi använder olika typer av verktyg. Och vi gör det på olika sätt och vi försöker analysera olika grejer. Så en finding kan man säga i jämförelsen är att det är ganska komplementärt. Alltså det finns saker som Energimyndigheten kollar på, till exempel hela energisystemet som Svenska Kraftnät och vi inte kollar på. Vi kollar bara på kraftsystemet. Så att sektorkopplingarna analyserar Energimyndighetens metod mycket mer ingången än vi gör. Svenska Kraftnät givetvis kollar mycket mer detaljerat på själva transmissionsnätet och så. Det vi försökte göra som är kanske lite annorlunda är att försöka istället för att ansätta olika scenarier och säga så det här är vindkraftscenariot och kärnkraftscenariot så här, utan mer vara neutrala och försöka låta modellen räkna fram vad den tycker är bästa scenariot. Det finns massa tekniska skillnader, tekniska fördelar och nackdelar med alla olika typer av modeller. Men generellt kan man säga att man ska kunna baka ihop alla tre. På något sätt så skulle man ha inte en komplett bild. Det finns saker som ingen av de här modellerna kollar på just nu som är utmanande, som vi borde kolla på i framtiden. Men tillsammans så finns det ett ganska starkt underlag. Och det var därför egentligen det är värt att göra en sån här jämförande analys för att se var kvarstår det luckor och var egentligen håller vi inte med varandra. Om det finns saker som analysen visar går åt ett håll i en analys och ett annat håll i en annan analys. Så då är det ju viktigt att gräva ner och se om det är någonting som är oklart kring förutsättningarna eller om det är någonting som är fel någonstans eller sådär. Så det är värde och det är lite det vi försöker göra. Mm. Så att man kan säga att ni vände lite grann på perspektiven och tog ett användarperspektiv och tittade på vad behöver man göra för att möta den användningen. Hur skulle systemet se ut givet de här förutsättningarna? Ja, vi försökte illustrera lite olika vägval. Även, alltså, huvudscenariot är egentligen att man inte har någon, jag säger, ingen politik inblandad. Det finns inga subventioner, det finns inga restriktioner. Det finns egentligen bara ett mål att man inte ska släppa ut koldioxid i kraftsystemet. Och sen ska modellen då fundera ut vilken kombination av kraftproduktion, ledningar, lagring, använda flexibilitet, allt sånt som liksom kombinerat ger den lägsta totala kostnaden för systemet. Och där är en viktig och fundamental utmaning i sån här optimeringsanalys att vi beräknar kostnaden men vi beräknar inte priset. Mm. Vilket är ett huvudbry för alla som håller på med såna här optimeringar. Men det var liksom perspektivet. Om det är ett billigt eller mer kostnadseffektivt system så är antagandet att man får lägre kostnader för användarna. Och det var liksom vår utgångspunkt. Just det. Ni har ju fått titta, Martina och Niklas, på Staffans jämförelse också. Och jag kan säga att den kommer finnas, den finns möjlighet att ladda ner den från Svenskt Näringslivs hemsida också.
för den som är intresserad. Vad säger ni om det som Staffan säger här, om de olika analyserna, hur de kompletterar varandra eller skiljer sig från varandra? Håller ni med om hans jämförelse? Nej, men så, jag håller med. Jag tror att det är svårt att hitta en modell som kan göra allt som man är intresserad av. Det känns ju viktigt också att se vilken fråga är det vi försöker besvara och vilken modell är då mest lämplig att använda. Eller vilka scenarier ska vi då göra och vilken modell är mest lämplig för den typen av scenario. Så tror jag vi försöker tänka lite grann, för att vi gör ju lite olika typer av analyser. Ja, men vi har gjort något att titta på utmaningar med 100% förnybart, då använder vi en annan modell än det vi gör i det här. Och så vidare. Så att om man bara ska titta på elmarknaden, då kanske man ska ha en mer elmarknadsmodell. Så det är lite sånt som vi har jobbat med, att ja, men nu har vi gjort de här scenarierna, så har vi gjort nu en annan studie om framtidens elektrifiering där vi kompletterar då de här analyserna med en elmarknadsmodell och liksom försöker bygga vidare. Så det tror jag man måste göra. Man kan liksom inte stanna och tro att man har svarat på alla frågor med en modell och en utgångspunkt, utan man behöver ju väldigt mycket, många olika typer av scenarier. Och det visar väl det här, tycker jag, att vi behöver göra på lite olika sätt och så. Ja. Tänker vad säger du, Niklas? Nej, men i grunden håller jag med om det. Och därför om man tar det vi tittar på, där försöker, nu har vi fyra olika scenarier som är ganska olika. Och där är ju lite grann, vi sitter ju inte och centralplanerar kraftsystemet, så att vi behöver ju så att säga hantera det som händer och det som blir av och ha en beredskap för det. Så då behöver vi, det är ju vårt perspektiv och det vi behöver förstå. Och då tycker jag, Staffan har gjort här, själva ansatsen där tycker jag är väldigt intressant, att man går liksom teknikneutralt, vad skulle vara så att säga optimerat system här. Superintressant ansats, men sen får man ju ha med sig, när man gör en sån ansats så blir ju både naturligtvis modelleringsupplägget och vilka antaganden och ramar för det påverkar, antaganden man har för kostnader och liknande. Och där har man ju ett problem att de kanske, det finns någon typ av endogenitet i det här. Om vi tar kostnadsutvecklingen vi har sett för vind och sol som har fallit ganska kraftigt. Och det bygger naturligtvis på att du har haft de här volymerna, du har haft lärandekurvor, du har rört dig ner för dem så att du har fått ner kostnader och andra. Och det är sin typ beror delvis på politik som har förts i olika länder. Och det kan man ju tänka sig att, ja, vad händer med det framöver? Det vet vi inte riktigt. Och tar vi en annan, tar vi kärnkraft till exempel, ja, den har inte riktigt haft den positiva kostnadsutvecklingen. Men vad händer i ett, och då skulle man ju kunna, om man då vill vara negativ så kan man säga, men då ska vi anta jättehöga kostnader för kärnkraft. Ja, men vad händer i en värld där man skulle börja bygga mer kärnkraft och också kärnkraften då, de här små modulära reaktorerna, börja röra sig ner längs en sån kostnads- eller lärandekurva. Då hamnar vi liksom i en annan värld, så att det finns någon typ av endogenitet i det här. Så det är inte helt lätt att, det är inte helt exogena antaganden om de här kostnaderna heller, förutom att det är osäkert i grunden, men det finns liksom det är en växelverkan här och det gör ju själva ansatsen är ju fortfarande svår men väldigt intressant. Mm. Jag tror att det enda man kan göra och försöka försvara gällande det problemet är att anta ett stort spann av möjliga olika utfall, så man tänker, okej, till exempel att kärnkraft förblir lika dyr som det dyraste projektet någonsin i all framtid, och det är liksom värsta scenariot och sen så en kostnadsscenario där det går ner. Och sen så får man liksom ett spann av utfall och det är inte ett rätt svar. Och det försökte vi säga varje gång, att vi kommer att ha fel. Den här modellen har fel. Ingenting av det här är i verkligheten. Liksom, utan man kan försöka identifiera konturerna av trender. Liksom. Mm. Ser vi några resultat som liksom håller i alla olika scenarier? Som är, oavsett vad man slänger på, är det någonting som kommer fram alltid och sådär, snarare än att säga så här, det här är framtiden, så här borde vi centralplanera allting. Nej, men det blir helt omöjligt. Ja. Det är viktigt. Mm. Ja. Men vad tror ni då, för att det här är ju jättekomplexa system, jättekomplexa frågeställningar, väldigt tekniska till stor utsträckning. Och samtidigt, någonstans så vill vi påverka liksom beslutsfattande för att vi ska kunna ta rätt beslut och skapa en god förutsättning för vårt framtida elsystem. Är det förvirrande, tror ni, för ska säga, era målgrupper? Att det finns flera olika typer av scenarioanalyser som kommer fram till kanske lite olika resultat. Och hur hanterar man det i så fall? Jag upplever att det finns en vilja av att vi ska
dels att vi ska, man ska komma med en liksom tydlig väg framåt, det tror jag man vill. Och att vi är överens, vi och Svenska Kraftnät till exempel, att vi ska ha samma bild, det tycker jag man hör ofta. Så. Men det är också, jag tror att det är ju jättebra, jag tror att det är viktigt att man ska kanske jobba med antaganden och där man kan och lära av varann, omvärldsbevaka, ja, men försöka få in så rätt saker som möjligt. Sen är det väl som Staffan säger, vi vet fortfarande inte vad saker kommer kosta och så framåt. Men sen tänker jag att det är svårt också att vi ska ha en väg som vi alla är överens om. Då är ju verkligen risken att vi hamnar fel, tror jag. Alltså en sån här lärdom man brukar ha för scenariet. Att scenariet kanske snarare visar vad vi tänker på, vad som är viktiga frågor idag, än hur det faktiskt kommer se ut 2050. Och det tror jag man ska vara väldigt ödmjuk inför. Att det är väldigt svårt att säga. Vi har ju ändå fokuset på hur det ser ut idag och de frågor vi diskuterar idag. Vi kan inte riktigt, tror jag, släppa det när vi gör scenarioanalyser. Och det, ja. Man kan ju också titta bak och säga, ja men titta vad fel myndigheterna har historiskt. Ja, sådär. Jo. Jag tror att det är viktigt att man, alltså framåt så måste vi ha olika scenarier och vi måste göra från olika perspektiv. En sak som vi borde försöka kanske hålla överens om, hålla med varandra om, är hur tekniskt systemet ser ut idag. Alltså grundutgångspunkten i alla fall, så att man har samma. För där finns det ju faktiskt rätt och fel. Dagens system kan modelleras rätt och fel. Sen framåt, där, är liksom, där får vi köra olika scenarier. Men ja, det finns en risk för att om det finns till exempel politiker som har viss inställning till vad man tycker ideologiskt om hur kraftsystem ska utvecklas och man har några olika scenarier, analyser att välja mellan, då kommer man givetvis tycka att den som är bara bäst utförd, mest kompetent utförd, är den som råkar hålla med det man tycker. Så det är ju en viss risk där givetvis, men det är oundvikligt. Ja, nej, men det är ju, jag kan ju inte annat än hålla med här. Alltså det är ju, det kan bli förvirring, särskilt om man ser det här går ut och målgrupper som kanske inte är så djupt insatta i som, vad är det för ansatser som har gjort, vilka metoder har man använt och så vidare. Och vad har syftet varit, så att säga, vad är det för avgränsning till systemet man har, vilken detaljeringsnivå är det här analyserat på. Och då är det klart att då kan det bli svårt att förstå varför man fångar upp lite olika saker. Samtidigt så är det, jag tror det är oundvikligt. Det måste vara på det sättet. Och jag är faktiskt personligen lite rädd. Men ibland argumenteras det från till exempel just det som Martina var inne på. Att vi som myndighet, vi skulle ha precis samma antaganden, eller samma ingångsvärden. Ja, det finns ju kanske någon typ av logik i det. Samtidigt så är det ju inte så att det finns en absolut sanning i de här antagandena framåt. Man vet inte, det är i grund och botten en osäkerhet här. Och då tror jag att det lika mycket kan vara så att genom att man har lite olika antaganden, jobbar på lite olika sätt, att man faktiskt lär sig av varandra och får någonting. Okej, men det där var kanske bättre tänkt. Att man får en dynamik och faktiskt blir bättre över tid, snarare än att man liksom likriktar genom att säga, ja men de här är de som äger alla antaganden. Och sen ska resten liksom bara anpassa sig. Jag är inte helt övertygad om att det är en bra ansats. Så att jag tror ju på det här att ha lite, det är kompletterande. Vi tycker ju det är positivt att vi kommer in från utsidan och försöker göra en oberoende analys också, för att då kan man ju liksom se om det är någonting som skiljer sig, då kan man ju verkligen försöka bena ut vad det är som gör det. Men om alla bara har samma modell så finns det ju inget sånt. Det finns ju liksom ingen jämförelse då, eller liksom utmaning av ingångsvärden eller antaganden. Och det där vet jag från andra sammanhang när det görs på europeisk nivå. Man använder olika modeller till exempel för att beräkna tillräcklighet i systemet. Man kan komma med radikalt olika resultat, till exempel vad är risken för effektbrist beroende på vilken modell du använder. Och då är det ju naturligtvis ut svenskt och nordiskt perspektiv. Ja, då är det vissa som är mer anpassade, som bättre fångar vattenkraften till exempel, och andra gör det sämre. Och det där är ju, så tar man bara en modell i det fallet och tar det som sanningen, då finns det också en risk att man missar ganska väsentliga aspekter. I USA har man ju gjort ett stort projekt nyligen där man har försökt köra kanske 5-6 olika stora modelleringsverktyg med, så alla grupper som använder dem är experter på dem, men alla med exakt samma ingångsvärden. Alltså någon sorts case där man försöker bygga upp systemet på samma sätt, men i sina egna verktyg och göra sina egna och se, får man faktiskt samma svar? Liksom bara som en teknisk test av den underliggande modellen, om de faktiskt beskriver verkligheten på samma sätt. Något sånt kanske skulle vara användbart.
Sen är det givetvis, sen måste vi alla göra våra egna antaganden och så där, och de har inte samma liksom funktioner, modelleringsverktyg, men där har man i alla fall försökt åtminstone på en teknisk plan bena ut i matten likadant. Ja. Mer eller mindre. Ja, och det är de ju inte, eftersom de, alltså, i många fall är man tar igen för de modellscenarier vi har pratat om nu, här så är det ju helt olika med systemavgränsningar, helt olika detaljeringsnivån. Och där kommer man in, så även om man har samma antagande, om man ska in och modellera allt från, säg att du ska modellera ett kraftsystem kanske potentiellt ner på nodnivå eller ha en övergripande energisystem. Det är klart, det blir ju, även om grundantagandena är de samma, så måste du göra specifika antaganden som går att stoppa in i den här modellen, som reflekterar modellens struktur, så det blir olika ändå. Men jag tänker, en sån, det kommer givetvis bli olika resultat, men det skulle kunna belysa hur olika det blir, och vad det är som blir olika. Ja, det är superintressant, absolut. Jag håller helt med. Ett ämne för framtida, vad säger man, Staffan, du, framtida forskning. Ja. Det vore kul, det vore kul. Vi var inne på det lite grann förut också, det här med att utvecklingen går ju så fort. När energiöverenskommelsen undertecknades, då trodde man väl att 2045 så skulle vi ha en elanvändning på kanske 160-180, tror jag, terawattimmar. När vi, Staffan, hade presenterat din första scenarioanalys, då låg den på 200. Då fick vi hård kritik från ganska många håll att vi har grovt överskattat framtida elanvändning, och vi egentligen har inte använt mer el på de senaste 25 åren och vi ska bli mer energieffektiva och sådär, så att vi borde egentligen ha antagit lite mindre ifrån, när vi första gången vi presenterade. Och det var hösten 2019. Ja. Ja, precis. Ja. Sen fick du uppdatera till 240 terawattimmars elanvändning, och nu så ser vi hur prognoserna, eller en del 260, 280, 300, jag såg någon 310 terawattimmar. Det är klart, det här är en enormt snabb förändring. Och hur förhåller man sig till det? En sån snabb förändring, tänker jag, när man gör de här analyserna. Och kan det fortsätta? Nej, men, alltså, vi har ju varit samma resa nu. I vår senaste långsiktiga marknadsanalys låg ju vårt, så att säga, lägsta scenario ligger ju högre än det liksom högsta i vår föregående. Så det ser ju helt annorlunda ut. Men man ska komma ihåg då att i princip hela den här ökningen hänger ihop med vätgas och industrin. Alltså det är nästan allting kommer från det. Visst, har vi lite transport och lite sådana bitar. Men det är ju den här vätgasdelen och industriutvecklingen. Det är ju nästan, det är ju det som förklarar merparten av den här skillnaden. Och det blir ju lite, och nu är det ju mycket som talar för, det är ju väldiga initiativ och mycket som talar för att det kommer att bli av. Sen kan man ju inte veta det, såklart. Det kan ju hända någonting som gör att det här inte flyger och stoppas. Men det är ju den förändring som har skett. Och sen kommer man in på andra, ja, kan det här fortsätta? Kommer vi ha 500 TWh, som jag också har sett några. Men de byggde ju på att vi skulle producera våldsamma mängder elektrobränslen och exportera från Sverige och Norden. Och det är i och för sig inte omöjligt, men det bygger på att vi har enormt mycket jättebillig elproduktion som kan liksom konkurrera på en världsmarknad med billiga elektrobränslen. Så det är liksom en annan, då kommer det in något helt nytt. Det är inte den befintliga industrin eller någon slags befintlig, utan då är det något helt nytt som vi måste vara konkurrenskraftiga på ett helt annat sätt på en global bränslemarknad. Nej, men det känns ju viktigt. Just det här är ju svårt att veta hur mycket av det här blir av. När vi gör det, om man tittar, det här skulle kunna bli projekten. Och sen får man ut en kostnad, elkostnad i det systemet. Men sen ska ju den produktionen också byggas i sådana fall. Har vi acceptans i det i samhället? Så det finns ju massa följdfrågor på det där. Så man, svårt att säga att alla de här projekten blir av då. Då kommer det kanske krävas vissa insatser såklart för att liksom få till det här som Niklas pratade om. Det är ju vätgas, det är ju jättestora mängder. Det på hur mycket ska vi då exportera av produkter eller och så vidare. Så att det är ju svårt. Men vi har ju ändå uppdrag nu från regeringen att, ja, men vi ska ju sikta på en dubblerad elanvändning. Liksom det är det vi har nu. Och så ska vi försöka skapa förutsättningar för det. Så att då har man ändå använt liksom, till någon inriktning. Vi får väl se vad det blir i den här elektrifieringsstrategin då. Men jag ser att det kommer att komma många åtgärder till följd av det. Så. Så att den exakt vad man får i sitt scenario, exakt vad det blir, det är inte kanske jätteviktigt, men det är ju den här omställningen just, att vi måste ställa om industrin. Vi måste få bort de här fossila insatsvarorna helt enkelt till något annat. Jag tror vi måste börja göra det där lite kanske iterativt, för att efterfrågan, det finns ju
väl, eller hyfsat väl definierade planer på ökad efterfrågan från olika industrier som ska bli fossilfria, framförallt då järn och stål som är den stora tillkommande då. Men det sker ju inte, den efterfrågan tillkommer inte om utbudssidan inte levererar. Så det är inte en prognos att vi kommer att använda så mycket, utan det finns en vilja att om det finns en utbudssida som svarar upp mot det och gör kostnaderna bra nog, kan man säga, så kommer det till. Men om det inte finns det så kommer det inte till. För att då finns det ingen konkurrenskraft i den industrin. Så det blir liksom en liten iterativ process. Har vi ett kraftsystem som svarar upp mot den efterfrågan och ger priser som är rimliga, då kommer det ske. Och det där är ju väldigt känsligt mot saker som är väldigt svårt att modellera korrekt. Till exempel om man får för sig slå ihop alla elområden eller håller dem separata om man bygger överföringskapacitet. Liksom en enskild elkabel kan helt förändra prisbilden. Ja, för det var det faktiskt jag tänkte fråga också om hur man tar höjd. Vi har sett nu en förändring i det svenska elsystemet som är designat egentligen för att flytta el från norr till söder i huvudsak. Och sen så har vi sett att nu bland annat med kabel mellan Norge och Storbritannien, North Sea Link, att vi ser ett flöde öst-västligt och Sverige blir ett transitland för el istället. Och det här är ju, vi ser också i prognoserna hur utbyggnaden av vindkraft i Östersjöländerna planeras gå väldigt snabbt och som också naturligtvis kommer påverka eftersom vi är uppkopplade mot dem. Hur tar man in de här förändringarna? Vi har alltid varit transitland. Det är ju det att nu får vi transitflöden som ser lite annorlunda ut än vad de har gjort och som nätet inte är uppbyggt för. Och det här är naturligtvis en utmaning i den här typen av analyser. För när man jobbar med de här stora liksom scenarioanalyserna och långsiktiga, då fångar man ju en del, även i våra modellapparater fångar man ju liksom vissa aspekter. Men det är ju samtidigt inte en kanske då en detaljerad nätmodellering i det skedet. Och det behöver man göra något annat som är betydligt mer resurskrävande också rent modelleringsmässigt. Man behöver faktiskt räkna på detaljerna i nätet och var det faktiskt uppstår flaskhalsar och liknande. Och det är ju det som våra scenarier mycket syftar att försöka identifiera. Vad finns det här så att man kan, vad är det för förändrade förutsättningar så att vi sen kan gå in och göra mer detaljerade analyser. Men det här förändras ju snabbt och vi vet ju inte, ja, men det är ju såna här, det inhemska för de här östvästliga nedläggningen av reaktorerna i Ringhals fick ju större påverkan på det här än vad vi kanske hade sett och tagit höjd för. Så det påverkar ju det här jättemycket. Men också det här som du nämnde med kablar från Norge och andra, allt det som sker i omvärlden runt omkring oss som inte vi styr över. När vi är transitland. Och det är inte helt. Och då spelar lokaliseringen ofta väldigt stor roll. När vi pratar kraftsystemet. Men exakt var är det här? Inte att det kommer havsbaserad vind eller det ena eller andra händer. Utan var någonstans händer det här? Och det är en osäkerhet i sig och det spelar jättestor roll. Det här tror jag att det här belyser lite om man ska vara lite okonventionell kan man säga. I behovet av att inte bara ha myndigheter som analyserar det här. Till exempel de här. Så motsatsförhållandet mellan den politiska utvecklingen om vi vill ha en marknadsintegrering i Europa och den komparativa fördelen som vi har till exempel i Norrbotten nu med låga elpriser på grund av att vi har begränsad överföringskapacitet. Alltså om Svenska Kraftnät och deras kollegor i omvärlden hade byggt bort alla flaskhalsar skulle vi alla ha samma elpris. Och då skulle inte de komparativa... Precis. Och där finns det ju en tydlig styrning för Svenska Kraftnät att agera för det här, för marknadsintegrering. Men som liksom inte myndighet så kan man ju analysera vad har det faktiskt för samhällsekonomisk påverkan. Säg när södra Norge är vana med 10-15 öre per kilowattimme och nu har 100 för att de har byggt stora kablar till en mycket högre elprismarknad och importerar de priserna. Som icke-myndighet så kan man ju mer fritt analysera vad det har för samhällsekonomiska konsekvenser i och med att det inte finns ett direktiv på oss att man ska göra marknadsintegrering till exempel. Jag är inte för att jag gör ett slag för protektionism här, utan bara att man är öppen att liksom analysera de totala konsekvenserna av sådana här på ett annat sätt. Så kanske ännu mer en flagg för att det är bra att flera olika aktörer försöker göra sådana analyser. Och en annan sak som också kommer fram i de här analyserna, det är ju
frågor kring försörjningstryggheten och det är framförallt i SVKs och den analys som du har gjort, Staffan, som handlar om ert huvudscenario. Jag har inget huvudscenario. Nej, men jag vet att folk gillar att se på det. Men, men där så ser man att kanske 10% av årets timmar så kan det uppstå effektbrist om man inte antar en väldigt hög flexibilitet hos användarna. När vi pratar, det är uppåt 900 timmar i det, men jag vill vända lite på formuleringar. Du säger att om man inte antar en väldigt hög, de här 900 timmar, det är om vi antar ingen flexibilitet. Sen så faller det ju ganska snabbt. Antar vi till exempel att vätgasen är flexibel, i och för sig fullt ut, då faller det här till 40 timmar. Så det händer någonting ganska snabbt när det börjar komma in flexibilitet. Och vi har ju redan en del flexibilitet, det ska vi komma ihåg. Det här 900 timmar med effektbrist, då är det noll flexibilitet. Det finns ingenting. Och den finns ju redan delvis idag. Så bara lite perspektivet här, tror jag är bra. Och Staffan, du lyfter i problemet med, eller utmaningen när det gäller rotationsenergin i systemet, att vi kan få problem med det, särskilt i förnybara scenarier där man har tagit bort kärnkraften. Okej, nu har vi flexibilitet, finns redan, och det är, ska jag säga, ett lite grann worst case. Ja, och där kan man ju säga att vi, på ett sätt så bör man nog nästan i det fallet kunna utgå från att, ta med de här elektrolysörerna, de kommer att vara flexibla i viss utsträckning. Sen är frågan hur mycket och under vilka förutsättningar det är. Alltså rent affärslogiken, att de skulle vara helt, vi ligger och kör 900 timmar och vi har bristpriserna. Nej, men det går inte. Rent ekonomiskt så kommer de ju inte att köra då, utan de kommer ju att reglera ner. Och sen är det frågan hur flexibla är man och vilka lagringskapaciteter har man. Och så det är mer en fråga om hur mycket, tror jag, snarare än att de skulle vara helt stumma. Liksom. Det tror jag inte på. Men hur hanterar man de här frågorna kring försörjningstryggheten i det framtida elsystemet? För det är ju... Vi har ju tagit ett annat perspektiv där. Dels är det ju komplicerat, till exempel det här med rotationsenergi är ju inte ett svenskt problem, utan det är ju Sverige, Norge, Finland och östra Danmark tillsammans som ska förse det och ska ha gemensamma marknader för det. Så när vi räknar för Sverige så får man liksom försöka fördela vårt ansvar där och försöka beräkna det. Det är lite utmanande, men det som verkligen ändrar saker från vår modellering till, så att säga, er modellering är hur man ser på koldioxidutsläpp. Framförallt koldioxidutsläpp som sker utanför Sveriges gränser. För som man räknar av koldioxidutsläpp idag så är svenska koldioxidutsläpp det som sker inom Sverige. Men som vi modellerade och som vi egentligen mer filosofiskt ser på koldioxidutsläpp från kraftsystemet är, om vi orsakade utsläppen så ska det liksom bokföras på oss. Det är ingen som bränner kol och gas för skojs skull i ett annat land. Om vi importerar den kraften så bränner de den kol och det gaset på grund av vårt behov. Och då i vår analysmodell bokförs det som våra utsläpp, inte som det landets utsläpp som förbränner det. För klimatets skull så spelar det ingen roll om kolkraftverket låg i Polen eller i Sverige eller i Danmark. Om det körs för svenska behov så tycker vi att det är ett svenskt problem. Medans i de flesta andra analyser, om jag inte gör, liksom missbrukar era analysverktyg, så är det svenska utsläpp i Sverige, och så kan man importera lite om det finns kapacitet att importera och det ligger fossilt på marginalen för den importen, så är det fine och det räknas inte till sin koldioxidutsläpp. Det där gör en ganska stor skillnad till exempel effekttillräcklighet. Så man tänker att om det kniper sig och man alltid kan förlita sig på någon annat lands fossil kapacitet att importera då, eller ofta, eller om man inte, om man ska dimensionera ett system som inte behöver förlita sig på att någon annan land bränner fossila bränslen. Det är en väldigt stor skillnad i de här frågorna. Och där tog vi ett helt annat modelleringsupplägg än praxis, kan man säga. Och det där får ju ganska stora konsekvenser också, hur ni har modellerat och klustrar ihop omvärlden och fånga. Det blir en ganska strikt begränsande faktor här för vilken handel man kan ha. Och det tror jag har ganska stora påverkan. Och där kan man ju börja fundera på om vi faktiskt vill fånga hur det här systemet skulle fungera och tror att vi kommer att ha kvar handeln på ungefär det sättet som vi har idag, så kommer man ju inte handla på det sättet som ni har modellerat där. Så att det blir liksom en diskrepans där mellan
hur marknaden och handeln faktiskt ser ut och er modelleringsansats som jag tror har en ganska kan ha en ganska stor påverkan på slutsatserna där. Men absolut, det är klart att om man stänger om det någonstans i Europa i princip finns fossilt och vi då i de timmarna inte kan importera, det är klart att det har en påverkan. Jag ska börja försöka klargöra vad vi har, så det vi har gjort är att försöka dimensionera det svenska systemet. Så vi säger inte att om vi bygger det här systemet så kommer vi aldrig importera om det ligger fossilt på marginalen. Och vi har även kollat på alla länder, eller alla elområden egentligen uppdelat individuellt också efter det och sett om det är. Det är inte så stor skillnad. Den stora skillnaden är egentligen det här med får vi importera fossilt på marginalen, inte i när vi dimensionerar upp systemet i Sverige. Sen om du bygger det systemet så ska du givetvis handla enligt handelsreglerna som finns. Och det kan hända att du importerar fossilkraft, liksom, om fossilt ligger på marginalen och importerar. Men systemet i sig har i modellen dimensionerats för att egentligen inte behöva göra det eller väldigt sällan behöva göra det. Snarare än att förlita sig på den. Och så kan man tänka, så kommer ju inte systemet, i alla fall marknadsaktören som ska investera kommer ju inte investera utifrån de premisserna. Men det skulle ju styras av hur vi avräknar vems fel det är att CO2-utsläpp sker, till exempel. Men det finns ju lite, jag tänker dels vi har redan ett integrerat system och man kan ju fundera på hur dyrt det blir att bygga ett system som ska klara av det mesta utan import och så vidare. Så det finns ju verkligen, tycker jag, svårigheter där. Så kan man ju titta på att vi har ju ett utsläppshandelssystem i Europa. Vi har ju liksom redan, vi reglerar ju de här utsläppen och det kommer ju skärpas väsentligt. Så att det är ju, jag vet inte om jag tycker att jag håller med om problematiken överhuvudtaget i att varför skulle vi räkna utsläpp när de redan är liksom i en bubbla någonstans på EU-nivå som vi är med i, och det kostar ju också därefter. Det är därför vi har väldigt höga priser just nu, till exempel för att vi har höga utsläppsrättspriser och så vidare i Europa. Så att jag tycker att det finns lite olika saker det här. Vi har ett integrerat system och det är också viktigt för att hålla ner kostnaderna, tror jag. Så jag bara klarar igen. Vi tillåter import och export i modellen hur mycket som helst. Men om man ansätter att man inte ska släppa ut CO2 så är det bara, så givetvis om du har någon ren produktion att köpa eller sälja så är det givetvis fullt ut möjligt. Men det är mer att svenska systemet i dimensioneringsprocessen inte ska förlita sig på polsk eller dansk kolkraft till exempel för sin effektbalans. Så att man bygger bort det systematiska som skulle kunna finnas där, systematiska behovet av att Polen och Danmark bibehåller sin kolkraftkapacitet. För de har ju också, får man verkligen hoppas lyckas med, en ambition att bygga bort den där kapaciteten. Och gör de det så är ju vår modell faktiskt verkligheten. Om andra länder lyckas med sin fossilfrihetsresa, då finns ju inte den där resursen att kalla på ändå. Så då blir det ju liksom konvergerat med verkligheten. Jag tror att du får... jag tycker det skulle varit en intressantare upplägg att då kanske säga att ja, men vi sätter restriktioner även på omvärlden och tvingar dem. Alltså att vi har, det kan ju vara via utsläppshandelssystem, men vi säger att vi pressar ner så de här utsläppen ska ner mot noll. Är det ju så. Och hur ser det då ut? Det tycker jag skulle ha, för mig skulle det ha blivit mer transparent upplägg och mer, och för mig mer trovärdiga resultat om man hade valt det upplägget då. Hur ser ni nu på de här scenarioanalyserna? Hur, som ni har gjort och lägger mycket kraft och energi på, hur fångas de upp? Tycker ni, hur tas de emot? Får de ett avtryck? Det avtryck ni hoppas och förväntar er? Eller finns det en förståelse för vad ni gör fullt ut som ni önskar? Nej, men jag tror det var du som sa, Niklas, att man får förklara syftet. Och jag upplever att här, vi måste vara tydligare med vad syftet är. Varje gång vi har gjort så blir det väldigt tydligt för oss själva att vi kanske måste kommunicera det. Vi får kritik för att det är bara elektrifieringsfallet som är trovärdigt. Eller ni, varför har ni inte gjort... Det borde vara ett måluppfyllande scenario, men det är just inte uppdraget i det här fallet. Så att, ja, sen så kan man ju ta hem det och tänka, okej, men då behöver vi göra andra saker också. Mm. För att det finns ju ett behov där ute. Men just den här analysen kanske inte svarar på alla frågor. Sådär. Så att det är ju jätteviktigt. Jag tycker man får jättebra feedback på vad vi borde utveckla. Det tycker jag. Men
Sen finns det ju alltid en massa synpunkter på exakt hur mycket kärnkraft och vindkraft och, man får. Det är... är det ett problem att vi har ett tidsperspektiv som ligger kanske framåt 2045-2050? För många, inklusive mig, så känns det oändligt långt bort om vi pratar 2045. Att man knappt kan ta det till sig. Å andra sidan, om man tittar i backspegeln så är det 1995, och det, eller 96, det är 25 år sedan. Det känns inte jättelänge sedan. Det kanske avspelar hur gammal jag är. men i alla fall, att det finns en risk att man inte riktigt fullt ut förstår hur... För vi ser processerna för att bygga om systemet är ju väldigt långa. Så att om vi har ett problem om 15-20 år, då måste vi börja nu för att hinna med det. Och är det här, finns det en förståelse för det, tycker ni, när ni gör era analyser? Nej, alltså ja och nej, så att säga. Alla vill ju ha de här förändringarna på en gång. Om det nu är, för i vårt fall, det är någon industri som ska ansluta, så nej, men det är ingen brådska, det räcker om ett halvår. Okej, det tar 10 år att bygga ut stamnätet. Alltså den förståelsen finns väl kanske inte. Samtidigt så är det ju nödvändigt. Vi tittar på de tidshorisonterna när det handlar om att förändra den här typen av stora system, så tar det lång tid. Det är ingenting som man gör över en natt. Och sen finns det ju andra perspektiv som vi har i det här. Men vi har det här som input i våra samhällsekonomiska kostnadsnyttoberäkningar. Och då behöver vi, om vi gör en investering idag, så ska vi ändå räkna på ha en bild av hur värdet av det här utvecklas över tid. Och då behöver vi också få med ett långtidsperspektiv, så att säga. Så jag tror det är helt nödvändigt att göra. Sen vet jag inte om alla är med på... Alltså, sense of urgency kanske inte blir jättestort. Det kanske känns som att det är långt borta. Det är ju svårt att kommunicera att man måste göra saker idag för att få saker på plats om 15 år. Det är svårt för någon att förhålla sig till det, att man måste ta beslut nu för något som ska hända på 2030-talet. Det är väldigt svårt att tänka i de banorna, men det är ju så tyvärr. Och där kanske vi alla borde försöka kommunicera bättre. Det är ju klart man kan göra liksom lite hållhakar, eller Energimyndigheten kör ju år för år egentligen, vilket är nästan bästa varianten att göra det. Alltså en kontinuerlig modell istället för målår. Men just det här att säga att du vill ha ansluta lasterna som tillkommer i Norrbotten på 2030-talet, det måste ju göras idag, liksom börja. Och det är svårt att tänka så, tyvärr. Nej, men det känns ju jätteviktigt att vi försöker planera. Vi har ju möjlighet att skapa förutsättningar för det som ska komma. Det är väl det vi alla behöver göra tillsammans på olika sätt då. Vi har väl olika roller i det, men... Vi jobbar ju inte med stamledningen, men vi behöver ju vara med och skapa acceptans för vindkraft och så vidare. Det finns ju jättemycket saker som man kan göra nu, som måste göras nu. Skulle man kunna bli ännu tydligare i, så att säga, rekommendationer utifrån analysen, vad som borde behöva göras? Vad är ännu tydligare i det? Kan det vara en väg framåt? Eller blir det för långt? För vi pratar om att det finns stor osäkerhet. Om man ser hur vi använder, hur vi använder det här internt, så är det ju här ett underlag för att få en förståelse av vilka behov finns i systemet. Och det triggar ju sen olika typer av fördjupade analyser, av förstärkningar eller andra åtgärder som behöver göras. Så det triggar ju aktiviteter det här i liksom nästa skede. Så om man ser liksom, på ett sätt, så är ju vår långsiktiga analys, den primära målgruppen är ju nästan vi själva, så att säga. För ett eget planeringsunderlag, så att säga. Det är ganska många andra som läser. Men om man börjar där, att vi behöver ha det här som ett planeringsunderlag för oss själva. Och då triggar det aktiviteter hos oss. Och sen så vill vi ju också att det ska vara... skapa större förståelse och kunskap bredare utanför vår egen, och vårt underlag för andra också. Men vi börjar ju någonstans med att vi behöver ju ha förutsättningar för vad vi ska göra. Jag kan säga från konsumentsidan, om jag företräder dem då, nu, som liksom, punkten du nämnde tidigare med utmaningarna i nätet för att man la ner produktionsanläggningen nu, Ringhals 1 och 2 till exempel.
Det hade ju varit positivt, tror jag, för debatten om ni hade kommit och sagt det här kommer kosta oss ungefär så här mycket, snarare än att alla på internet säger ja, men det är inga problem alls, det kostar ingenting, till att det kostar 1000 miljarder och ingen egentligen vet vem man ska lyssna på. Där hade det varit bättre med lite, tror jag. Det är kanske svårt att säga en siffra exakt, men i alla fall ett spann så att man får någon sorts realism i det som händer och när det blir kopplat till politiska frågor, liksom, ungefär vad är smällen eller fördelen eller sådär. På något sätt. Nej, men den, om vi tar Ringhals där och den och de konsekvenserna, det tycker jag också att det hade varit bra. Den blev väl lite, det var väldigt mycket analyser av nord-syd, vi hade väldigt mycket anslutningar som skulle analyseras, och då blir det naturligtvis, det blir alltid en sån här prioriteringsfråga, vad är det som analyseras? Och det fanns ju analyser av de här öst-västliga, men det var ju kanske inte där vi hade lagt krutet i analysen. Därmed blev det väl aningens underanalyserat, vi fångade inte det här i den, att det fanns, att tendensen fanns där, ja, men hur pass långtgående skulle konsekvenserna bli hade vi kanske då inte riktigt fångat upp på det sätt som vi skulle vilja. Och därmed blev vi inte så tydliga som vi... Skulle man kunna göra en after the fact-analys då, i sådana här fall, deras utfallet blev så här? Bara för att, ja. För jag tänker det är värre att liksom, nej, men, alla spekulerar fritt och ja, det, nej, det men, finns i, helt tokiga värden åt alla håll. Det skulle man kunna, och där vet vi de här begränsningarna vi har nu. Hade vi bara pratat det vi hade vi bara pratat det som kommer av då, de Norgekablarna och liknande, vi hade haft Ringhals i full produktion, då hade vi hanterat det här. Nu har vi pratat om lite olika analyser, ingångar. Vi är överens om att vi kommer kanske inte hitta den stora helhetslösningen där vi bakar ihop allting. Men om ni skulle önska någonting som vi kan göra mera för att liksom förbättra antingen kunskapen kring eller hur vi gör analyserna eller hur analyserna används. Vad skulle ni vilja skicka med för någonting? Har ni några tankar? Nej, men jag tror, alltså det vi var inne på nu sist här, att man faktiskt försöker bli lite skarpare i slutsatserna. Det är svårt, för i många fall så kanske det blir att man, ja, men det här, man fångar upp en frågeställning som faktiskt behöver analyseras vidare innan man kan bli riktigt skarp. Men det är väl så här generellt, att bli lite tydligare om vad det här innebär, vilka, nu tycker många att... Jag och mina, att vi pratar för mycket om utmaningar, så att det, vi ska prata möjligheter. Och det är klart, men det är möjligheter, men det är också utmaningar i förändringar. Och de måste man ta tag i och göra någonting åt för att förverkliga de här möjligheterna som finns. Och det tror jag liksom, att det man fångar, i den grad man fångar det i de här analyserna, så tror jag att det skulle vara bra att vara så tydlig som man kan vara på de utmaningar och vad som faktiskt behöver göras. Vilka actions triggar det här i någon mening? Staffan, har du något svar? Jag håller med 1000%. Och sen så om man skriver en rapport så tycker jag det är väldigt värdefullt att ha ett appendix där man verkligen definierar, kvantifierar allt som gick in i den, så att någon kan reproducera det och förstå vad ingångsvärdena var och så där. Sen tycker jag liksom en medskick till myndigheter generellt från min sida är kanske lite mer koordinerad bild. Till exempel om man tar havsbaserad vindkraft och er ansökningskö på 116 gigawatt nu. 125 gigawatt. Det är fort, som sagt. Så det motsvarar ungefär 500 terawattimmar på årsbasis. Sen har vi Havs- och vattenmyndigheten som jag förstod pekat ut att det går att bygga ungefär 20-30 terawattimmar. Mm. Och energimyndighetsanalys sa vi kollar på upp till 45, men vi tror kanske att det blir svårt. Och sen så har vi 500 terawattimmar ansökningar. Och om man ska modellera det här utifrån eller inifrån också, så är det lite oklart vad man ska ansätta. Liksom, eller vad är realistiskt? Och det där måste vi nästan, kanske inte vi, men ni. Jag vill gärna inbjuden också försöka bena ut. Liksom, ja. För att annars är ju verkligheten verkligen superdiffus framåt. Mm. Ytterligare en fråga för att bara vi. Ja. Nej, men det känns ju viktigt för oss när vi tittar på det här, så brukar vi tänka, ah, men vad är gemensamma slutsatser i olika scenarier? Vad kan man dra för slutsatser i budskap? Vad vill vi försöker vara tydliga med, ja, men vad är de gemensamma budskapen? Sen tror jag att det är viktigt att man säger att vissa saker behöver analyseras vidare. Vi kan liksom inte svara på alla frågor i ett visst scenariearbete, och att man tar sig tid och gör vidare analyser. Och det är väl jätteviktigt att få in synpunkter på vad borde man titta på. Vi tittar ju på frågor som vi tycker är intressanta, och sen har vi lite olika uppdrag i det här också. Så att
Vi har till exempel gjort den här analysen och tittat på hur kan man skapa ett sånt här system som är hållbart ur ett miljöperspektiv, ur försörjningstrygghet och så vidare. Som vi nu, då tycker vi att ja, men det här är intressant ur vårt perspektiv, men det kanske inte är lika intressant ur Svenska Kraftnäts perspektiv till exempel. Mm. Vi har lite olika. Det kanske inte svarar på våra frågor, men däremot kan det vara intressant input i vårt arbete också. Ja. Så att de kompletterar. Med det så tror jag att vi avrundar dagens diskussion. Varmt tack för att ni kom. Vi har fått en del inspel och nya kunskaper och förståelse. Hoppas jag att ni som har följt det här har fått kring scenarioanalyser. Och vi sätter punkt därmed för den här diskussionen. Varmt tack för att ni kom hit och delade med er av er tid och era kunskaper. Nästa Energy Talk som också går att se på Svenskt Näringslivs hemsida kommer handla om vindkraft och vindkraftens förutsättningar i Sverige. Håll utkik efter det datumet när det kommer. Det kommer publiceras på hemsidan. Och så hoppas jag att ni tyckte att det var en givande diskussion. Varmt tack för att du följde med.